Det är den 26 september, det är fredag, börsen är ganska glad i alla fall. Vi är glada här i Börslunchstudion. Vi lovar aktier som man kanske kan bottenfiska efter en tid av sargad konsumentoro. Magisk inledning på denna avslutningsdagen i veckan. Dålig inledning, bra program. Det är tumregeln. Ja, så brukar det vara. Jag tror det finns statistik på det. Hur som helst, dagens gäster, Marcela Klang från Handelsbanken och Peter Lindvall från Cavalier QLA är här igen. Väldigt roligt. Det blir mycket konsument idag igen, men det tycker vi är så spännande. Konsumentaktier är billiga, eller hur? Ja. Och bottenfiske är ett ord som jag tror vi kommer komma tillbaka till. Men vi börjar med något annat. Vi börjar närma oss rapportperioden. Inte så långt kvar. Jag är lite förvånad att det inte varit en enda vinstvarning. Du har haft ett gäng pre-silent calls. Vad är känslan inför när vi går in i det här? Ja, men vi har ju sänkt estimaten redan i våras inför Q2. Efter Q2 har man ju sänkt estimaten lite till. Får se, kanske kan det behövas putsa på dem lite mer. Valuta har ju de flesta bolag bekymmer med, speciellt globala bolag. Vi hade överraskande svag dollar. Den har faktiskt blivit ännu lite svagare nu under Q3. Så det är svårt att hedga sig när det kommer så här överraskande. Så valuta är ett bekymmer. Men vinstestimaten är ner, vilket de har varit ett tag. Men det verkar som människor redan blickar mot 2026 nu, där vinstestimaten förväntas stiga. Ja, vi har ju väntat på... Sen 2024 har vi ju väntat på att konsumenten kommer bli starkare, kunna konsumera mer 25. Nu blickar vi mot 2026. Nu har vi fått höstbudgeten, åtminstone i Sverige. Räntorna har ju kommit ner överlag på alla marknader. En sak vi pratade med bolagen om, det var ju upplevt inflation. Även om confidence blir ju bättre, men det känns ändå inte så att man kanske vågar spendera än. Man känner sig lite fattig fortfarande. Här är temat för dagens program. Peter, jag vill ta det på pulsen i ett annat ämne, nämligen att Nasdaq och S&P är ner 3 sessioner på raken. Inga stora rörelser, men vi har ju på ganska hög höjd när det gäller amerikanska index i alla fall. Ja, precis. Samtidigt tycker jag i Sverige så är det många, i alla fall små och medelstora bolag som är på ganska låga nivåer tycker jag. Så att det är väldigt tudelat. Och vi ska leta efter de låga här i programmet idag, eller hur? Ja, det blir temat. Jag ska läsa lite nyheter också innan vi fortsätter diskussionen. Hälsovårdssektorn var ner kraftigt efter ett Trump-utspel rörande bland annat tullar på läkemedel. Återhämtning har skett i takt med att marknaden har förstått att de flesta stora hälsovårdsbolag faktiskt redan har eller är på väg att bygga fabriker i USA och därmed kan undvika nya straffavgifter. Nova rusar 25% i noteringen. Retailkunderna fick tilldelning med väldigt liten. De fick för 1000 kronor styck. Ändå en bra tid för nischbanker just nu. Vi fick statistik igår om att utlåning konsumentlån i Sverige växer 5% snabbare än bolån. Nova har just exponerat mot konsumentlån. Sverige, Finland, räntorna på väg ner. Lättare att betala för konsumtion. Vi kan väl nämna den geopolitiska oron också som inte besvärar börsen men är intressant att hålla koll på ändå. NATO uppges vara beredda och har talat om för Moskva att man nu står redo att skjuta ner ryska flygplan som inkräktar luftrum. Det här hände ju faktiskt i Turkiet här om året om jag inte missminner sig. Och vi ska faktiskt till Turkiet här i programmet men i ett helt annat ärende ska jag säga. Du var i Istanbul på företagsbesök. Det var ett annat ärende. Huhtamäki som har fått en ny vd, Ralf Wunderlich, sedan början på året, bjöd investerare och analytiker visa upp sin fabrik i Istanbul, lite utanför Istanbul. Och det är ju fabrik där man tillverkar plastförpackningar. Huhtamäki är ju då tillverkar förpackningar i både papper och plast. Och när det gäller plast, vi återvinner alldeles för lite. Medan vi återvinner 70% av alla pappersförpackningar så är det bara 14% av plastförpackningar som faktiskt återvinns. Det mesta hamnar i haven, jorden. Så där behöver vi bli bättre. Och där kom det faktiskt EU-förordning. Förordning är ju starkare än EU-direktiv, det vill säga ett lag, PPWR, som säger att senast 2030 ska minst 65%
av alla förpackningar återvinnas. Och då måste man göra förpackningar på ett helt nytt sätt, ny design. Där har ju Huhtamäki varit tidiga. Idag har de produktion av den här nya sorten förpackningar. Monomaterial är ju game changer. Där du idag har en sån här tunt lager aluminium som en barriär. Då skapar man ju förpackningar med exakt samma egenskaper från ett material. Mycket lättare att sortera, återvinna och stoppa tillbaka i produktionen. Men kunderna, typisk kund för Huhtamäki är ju McDonald's, Starbucks latte kan man ju få i en sån här... Lunch. Vi har porslinskopparna idag för att ha våra Huhtamäki-grejer i Men vi har ändå kollat och det är inte den senaste varianten. Här står det produkten, även om det är pappersmugg, så produkten innehåller plast, en liten tunn folie av plast. Men de gör det utan plast också, eller hur? Det är det Helt senaste. utan plast. Vi får äska mer pengar, tror jag, för det. Att vi ska få de fina kopparna. Eller så får man testa på Starbucks. Testa på Starbucks. Helt utan plast, till och med för varma drycker kan man tillverka pappersmuggar idag i papper, återvinna. Och det är det långa caset att Huhtamäki har ju investerat dubbelt så mycket som alla konkurrenter tillsammans i den här nya. Och på kort sikt så vi väntar på volymer. Sekventionellt bättre, -2 Q1, flatt Q2. När det väl vänder så småningom. Men det där speglar väl också, om vi tittar på värderingen för Huhtamäki ska titta på. Den påminner om en del liknande bolag. Jag tror vi får upp den alldeles strax. Men Peter, jag vet att ni har... har ni Huhtamäki? Ja, vi har Huhtamäki, jag vet att ni har också Valmet, Nilörngruppen och så vidare. Det är lite inom samma här, får man ändå säga. Och många av de graferna ser likadana ut ungefär. Eller? Ja, det är låg värdering, fint bolag. Och det är tillväxten som... Vad är det som ska få? Är det som är momentum, eller? Du sitter och viftar här. Exempel. För låg värdering, pappersmassa som någon slags grundråvara har vi också i Essity, där många svenska missnöjda aktieägare väntar på vändningen som inte har kommit än. Kanske kommer det snart. Analys i senaste numret av Finansmagasinet signerat av McPhee. Läsvärt. Det kanske inte är Q3 som blir omvärderingskvartalet, eller vad tror ni? Om tillväxten ska komma tillbaka generellt för den här typen av bolag? Jag vet inte när det kommer, men försöker fokusera på att köpa billiga bolag. Så när det vänder, det är så svårt att säga. Ja. Men det har du gjort också. Du har både sålt och köpt i samma bolag, nämligen i Pandora, eller hur? Pandora är ett innehav som vi har haft under flera år. Och det är ju världens största smyckestillverkare. Och jag tycker det är väldigt likt H&M. Man säljer liksom affordable goods, alltså lite mellan lågpris. Men Pandora var ju under många år väsentligt lägre värderat än H&M trots snabbare tillväxt, högre bruttomarginaler. Då. Men sen här i våras då hade aktien gått väldigt, väldigt starkt. Så vi sålde faktiskt allihopa. Tyckte att det var mera, inte låg eller inte hög värdering, men rimlig värdering. Men sen efter Trumps tullutspel, då, när det gick ner, då köpte vi faktiskt tillbaka alla Pandora. Så nu är vi lyckliga ägare igen. Vältajmat. Och den har liksom fortsatt ner. Men det som är intressant som du påminner oss om, och tittar man på siffrorna för Pandora så speglar inte riktigt det kursutvecklingen. Det är precis. Väldigt stabilt. Även om inte rörelsemarginalen tar ett fart så är det liksom... Och så är det, tycker jag, för många bolag så är den underliggande verksamheten ju väsentligt stabilare än vad börskurserna är. Ja. Och det gäller väl... Det tycker jag alltid man ska komma ihåg när man äger aktier. Att titta på den underliggande utvecklingen. Det är en väldigt stor butik där i köpcentret bredvid Huhtamäkis fabrik och populärt. Det här lite mera örhängen och halsband och inte bara armband. Nej, de har ju breddat produktsortimentet också. Och snyggt konceptrenoverade butiker. Har du någon levelse för kunden? Ja. Har du någon reflektion, Marcela, Peter är inne på att värderingen på börsen hänger inte alltid ihop med underliggande siffror i bolag? Ser du liksom samma diskrepans, samma skillnad i många av konsumentbolagen du följer? Det beror på. Är det dyra, högt värderade bolag, då har man ju också högt ställda förväntningar. Vi har en del sådana bolag där kanske fallet kan bli större, tillfälle att plocka upp kvalitetsbolag till billigare pris. Medan bolag som kanske har lite svårt att driva volym
Istället så jobbar man, vänder på alla stenar, kostnadsbesparingsprogram, anpassar footprint. Där väntar man med att ge utdelning i form av bättre aktiekurs tills man faktiskt ibland ser resultat. Det är det som vi pratade om, att vi har väntat på att konsument kommer spendera mer nu ett par år. Nu tror jag vi behöver se det. På samma tema är ju egentligen ett bolag som du och jag pratat väldigt mycket om. Vi gillar varumärket, det är ju RVRC. Och inte bara för att våra hundar tycker om. Nej, precis. Jag tror det också. Där har man ju sett samma sak om man tittar på kursutvecklingen. Fast tittar man på lönsamheten i RVRC så är den ju, eller avkastningen är ju bättre än många andra i sektorn. Och ändå, liksom, visst det går bra, men det finns ju, jag vet inte om det framförallt är överhänget med Altor som är det som pressar aktierna eller gör att människor inte riktigt vågar hugga. Jag tror att kunskapen fortfarande är låg hos många, men siffrorna är väldigt tydliga att det är ett billigt bolag tycker jag. Det är nettokassa, de återköper av aktier, höga rörelsemarginaler, bra tillväxt. Men jag tror att en invändning som man hör ibland det är ju där med Altors överhäng. Och det är en stor post. Hur mycket är det ungefär? Det var ju 15% någonting. Ja, jag tror att det är 16% för mig. Eller om det är 20 till och med. Och där är det många som väntar att den posten ska sättas. Så att, jag menar, är man intresserad av att köpa en större mängd Altor eller en större mängd RVRC, då väntar man ju tills den posten kommer. Så att vi får se när den kommer, men det blir skönt när den väl är satt. Men det är en verksamhet som det står liksom och det tuggar på liksom. Ja, för RVRC. Starkt på e-handel. Ja, det är ju e-handel 100%. Ja, de har ju ett par butiker nu. Men de växer ju både på nya regioner, de växer med breddat produktsortiment. Man tror ju mycket på UK nu som är där de inte är så stora ännu. Där de har stora tillväxtmöjligheter. Så att det är ett fint bolag tycker vi. Apropå e-handel, kan vi inte slänga in Embellence i den här konsumentmixen också? Också ny vd i det bolaget, Johan Angren som kom från Sweden Shop, väldigt bra på e-handel. Han började i maj. De har redan hunnit lansera en ny hemsida för Pappelina, ett av deras brands. Under Q4 kommer en ny hemsida för Cole & Son. De har börjat disclosa att e-handel nu är 8% av bolaget, växer tvåsiffrigt. Och de kommande 3 åren ska mer än hälften av tillväxten i bolaget komma från e-handel. Och då är det ju snabba leveranser och deras egna e-handel hemsidor bjuder in till att man handlar där och till fullt pris. Och idag får du faktiskt snabbast leverans om du behöver tapeter eller mattor om du handlar via Embellence egna hemsidor. Direkt från lagret, för fysiska butiker har inte lager på hela sortimentet. Nej, det vet jag. Jag har tapetserat om nyss. Så du måste gå till butiken, bläddra, beställa, gå tillbaka till butiken, hämta. Får du beställa från Borås tapeter istället. Ja, exakt. Men erfarenheten med Ruggvist är ju att det borde ju funka väldigt bra som en e-handelstjänst. För de har ju verkligen lyckats med... Och positiv för lönsamheten. Ja, så när e-handel växer så är det ju... De har fortfarande lite lägre marginaler än RVRC. Så det går av. Och vi hade en kursgraf här på Embellence där vi också slängde in Nobia tror jag. Och det har väl att göra med ROT. Ja, det är ju ROT, exakt. Nobia, lite mer positivt när rotavdraget höjdes. Tapeter, tydligen, så sätter upp standardkonsument själv. Jag klarar inte av det, men standard Embellence-kund gör det tydligen själv. Så ROT är inte lika. Gör du det själv? Jag kan tapetsera. Tittare kan mejla mig så kommer jag och sätter upp några rullar. Kan jag säga. Just nu är det ju, i och med att rotavdraget blir återigen sämre i samband med årsskifte, så är det ju brist på hantverkare igen. Alla är upptagna till nästa sommar. Jag har tid efter 12:15 någon gång när börslunch är färdigt. Om vi pratar om billiga konsumentbolag, du hade ju inte bara en RVRC-jacka när du kom in i studion, du hade en Thule-ryggsäck och vi nämnde Dometic som liksom... Det är ju ett typiskt konsumentkopplad aktie vi bara går och väntar på, som aldrig lyfter. Precis. Nej, men Dometic är väl också pressad av skuldsättningen. Som har varit hög, men den är ju på väg ner ganska fort där. De har ju starka kassaflöden. Och det här är ju en tidigare riktig darling. Jag tror att för några år sedan var det typ det enda förvaltare vi pratade om i börsen, Dometic. Så
jag kan tänka mig att det finns ett uppdämt behov av att det ska börja gå bra. För Ja, precis. Eller så har man bränt sig och vill inte komma tillbaka. Du tror att det kan vara så också? En riktig darling bland förvaltare är ju faktiskt Harvia som vi har pratat om här i studion. Vi hade en Kai-effekt som kanske blåste upp. Det var innan Eurovision-finalen. Ja. Och de var favorittippade. Man skulle få 3 gånger pengarna om Kai vann. Blev det inte så. Trist. Då trodde vi ju nästan att tyngdkraften inte gällde Harvia-aktien fram till augusti. När andra kvartalet kom, de växte ju bara 12% i USA. Men fantastiskt bolag, har varit dyrt. Den har handlats kring 27 gånger vinst. Nu är vi nere på 21 gånger. Det är fortfarande lika mycket energi i bolaget. De är stora i USA. USA är tillväxtmarknaden för dem. Harvia brukar prata om att man kan 10-dubbla antal bastur som finns i USA från 1 miljon till 10 miljoner. Man jämför det med 10 miljoner pooler som finns i USA. Enligt Harvia är det samma upplevelse. Bada i en pool och bada i bastu. Jag vet inte om jag håller med. Men... Ja, vem var det som vann Melodifestivalen i år? Vilket land? Kan man Det var väl Österrike. Okej, så vi ska hitta case exakt. där. Lite opera med diskotoner på slutet. Men man har varit orolig för tullar. Och när man räknar lite på det, nu har vi ju fått lite mera data. Tullar från Europa 15%, lite mer på stål och aluminium, så kanske 20% på det som Harvia exporterar till USA. Bastu kostar ungefär $5,000, varav $1,000 är ju det här värmeelementet. Så 20% tullar på 20% av produktvärdet blir 4% prisökning för Harvias bastu i USA. Det tror jag att konsumenten kan absorbera när du har marknadsledande. De har ju dessutom bättre position än konkurrenterna. Konkurrenterna tvingas höja priserna mer för att vårda sina marginaler. Och sen händer det väldigt mycket på M&A. Varje kvartal frågar vi vdn Mattias varför han inte är bland aktieägare än. CFO, 25 största aktieägare i Harvia. Och han är involverad i M&A. Händer väldigt mycket i kulisserna. De har ju fått hjälp av Termasol förvärv, tidigare förvärv, driver upp tillväxten, hjälper skalbarheten. Så det kan hända någonting när som helst. Hinner vi med ett case till? Ja, och det här jag tyckte om att du nämnde betalningsvilja. Man kan höja priserna, kunderna köper ändå. När det gäller husdjur, då är ju Jesper Norberg ett exempel på att man kan betala precis hur mycket. För mellan sändningarna så klagar Jesper på att pudelkostnaden i veterinärfallet har stigit väldigt mycket. Men du betalar ändå. Och vårt sista case är kopplat till djur och välmående, Swedencare. Och för att lägga till, även det här Marcella som förvärv. Om man tittar på Swedencare. Vi kan börja med, där är kursgrafen också gott svart. Men om man tittar på deras, jag tror vi har en graf på deras försäljningsutveckling om inte jag är helt ute och cyklar. Eller hur? Där den gröna delen är förvärvad tillväxt. Ja, Det är en fragmenterad bransch. Ja, det är en fragmenterad bransch. Och de har ju gjort 2 stora förvärv. Ett jättestort, NatureVet. Och den här senaste nedgången, de har haft ett par svaga kvartal. Och sen är det en större order mot Amazon som har skjutits lite på framtiden. Men får se om de får hela ordern nu i Q3 eller om den rinner in i Q4. Men den ska ju komma i alla fall. Då. Och det är ett nytt innehav för er? Ja, det är ett nytt innehav sedan några månader tillbaka. Och den sista nedgången, det var ett brittiskt bolag som heter Pets at Home som vinstvarnar häromdagen. Ja. Och då verkar det som att många kanske har dragit parallellen att nu är det dåligt för hela husdjursmarknaden i hela världen. Men jag tror inte riktigt att det är så, utan det är nog mera lite lokalt där. Jag tror, vi är ju husdjursägare allihop här. Ja, det är Hur mycket lägger man på en kanin? Det får du fråga Marcella. Du har marsvin. 4 marsvin. Hur många kaniner? Idag 2. Nej, men det är inte så höga läkarkostnader än. Jag tror att jag vet inte, men jag köper lite sågspån och lite mat. De äter mycket rester, grönsaker och sånt. Ja, men jag håller med. Jag tror ju att priskänsligheten är nästan till
obefintlig. Även om jag tycker veterinärkostnader, den debatten måste vi ta. Men det tar vi en annan gång. Det var allt för dagens smådjursspecial här i Börslunch. Vi hoppas att konsumenten vaknar och att ni tittar och tar hand om era djur och om er själva och varandra. Vi ses igen på måndag. Tack för oss. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Anders Hägerstrand.